Isabella Löwengrip, du är årets bästa bloggbusiness. Hur känns det? Det känns jättebra. Just för mig är det viktigaste priset eftersom att det är det jag strävar efter. Bloggen är ju min dagbok kan man säga, men även mitt företag. Och därför känns den här kategorin bäst. Det är mitt företag och därför vinner jag för det också, så det är underbart. Varför tror du att just du vann? Jag tror det är för just för att jag har gjort bloggen, inte bara till en vanlig blogg där man skriver om vad man gör på dagarna, utan faktiskt att jag tjänar pengar på den, jag driver sitt företag och jag fortsätter med Bell, men jag utvecklar helt enkelt. Och därför tror jag att jag har vunnit just för att jag tjänar pengar på det, jag gör det typ business. Skulle du kunna bara vara supersnäll och säga vad du har på dig, för det ser jättefint ut. Ja, jag har en klänning från Side by Stars, där alla mina klänningar är ifrån. Och sen har jag ett par skor från Primark i London. Emma Nygren, bästa bloggform, hur känns det? Det känns jättebra, det är jätteroligt att vinna någonting, att man lägger ner så mycket tid varje dag. Och det känns verkligen jättekul att man vet att någon uppskattar det man gör. Varför tror du att du vann? Jag vet inte riktigt, alltså jag har min blogg är rätt enkel. Jag tror att den passar de flesta. Amanda Berg, bästa dagens outfit. Hur känns det? Skitkul, jag har inte riktigt fattat det än tror jag faktiskt. Jag är lite såhär, lite efter. Folket lade sin röst och det var du som vann och du har en grymt snygg outfit på dig. Var kommer den ifrån? Min klänning kommer från Topshop, men jag har gjort om den lite grann. Tänkte bara, ifall att någon annan på sig kände jag bara att jag måste vara lite originell. Så jag har faktiskt en till kjol under, så jag sytt upp den lite grann. Strumpbyxor från H&M. Kinsa, du är årets blogg. Folket har lagt sin röst, hur känns det? Det känns skitbra, det är verkligen jättekul. Varför tror du att det var just du som vann? Jag tror det är för att jag har gått den vägen i min blogg, att jag går min egen väg och att jag bara är mig själv. Att jag försöker inte vara någon annan eller provocera och få folk att hata mig bara för att få fler läsare och sånt där, utan jag är bara mig själv. Du måste ju faktiskt ha kammat hem lite pluspoäng när du bara slängde iväg den här lilla datorn som du fick. Ja, alltså, jag har sagt det 1000 gånger nu, men min mamma kommer typ ha ihjäl mig. Min pappa kommer bara, varför gav den inte till mig? Min lillebror kommer typ böla. Men nej, alltså jag har precis, eller inte precis, men jag har en ny dator. Den funkar jättebra, jag älskar den, så jag känner såhär, jag behöver inte en ny dator. Vad är det som får dig att liksom producera så många inlägg som du gör varje dag? Det är nog all respons jag får. Alltså jag tycker det är jättekul med alla kommentarer så jag får. Vissa kan ju vara så jävligt elaka, men de flesta är jättesnälla och de piggar upp mig, får mig på bra humör. Så det är det som får mig att fortsätta att skriva jättemånga inlägg varje dag.